Nu ska vi prata om ett tillfälle som på biblioteket gör biblioteket magiskt. Om man bara lyckas få in den där extra lilla kryddan helt enkelt. Det jag pratar om är sagostunden. Mitt namn är Johanna Björkell och nu får du hålla i dig. Pedagogens lilla trick är att göra någonting annorlunda. Vilket kanske ibland betyder en kostym, en ny hårfrisyr, en annorlunda detalj eller helt enkelt rekvisita som ett fullödigt teaterstycke helt enkelt. Och biblioteket i sig själv kan bli en alldeles magisk plats för så många. Och biblioteket är ju faktiskt den plats där barnen ska komma för att helt enkelt öka på sin kopia, som man skulle säga inom retorikundervisning. Det vill säga sitt register med ord. Jag tänkte jag skulle berätta en sån här liten detalj åt dig innan vi går in i det här med hur man designar själva sagostunden. Men ett barn som är vid ungefär 7 års ålder så kan ungefär 5000 ord. Mellan 2000 och 5000 ord, lite beroende på utveckling. Men 5000 ord är ett väldigt ytligt språk. Det är ett sån här liksom standardspråk egentligen. Där man alltså använder ord som jag, du, äter, sover, ett, två och så vidare. En ungdom i 17 års ålder som har blivit läst till, som har fått höra sagor och böcker, som har läst själv och så här, så har ett ordförråd på ungefär 50 000 ord. Och hur många ord behöver man för att klara sig i samhället? Jo, ungefär 50 000 faktiskt. Sen då, om vi drar tillbaks det här till ett barn som inte blir läst till, som inte läser själv, som inte läser i och med skolan så jättemycket. Det barnet vid 17 års ålder som hade de där samma 5 000 orden när de började, så har bara 17 000 ord. Det vill säga vi hamnar liksom långt ifrån det här som vi behöver. 80% av ens vokabulär så kommer faktiskt från text. Skriven text, högläst text, uppläst text och så vidare. Så vikten av vad ni gör på biblioteket kan vara helt enkelt livsomvälvande för ett barn. Så det ni vill göra när ni äntligen får in det här barnet, så är på ett sätt att locka barnet till att bli mer intresserad av biblioteket. Jag ska ge en exempelmening. En sak som gjorde för mig när jag valde att studera vid Edinburgh University, eller University of Edinburgh, i Skottland, så var faktiskt en mening som jag hörde. Och den här meningen var: Edinburgh är staden i världen som har flest dörrar som ingen vet vart de går till. Och känn hur din hjärna brottas med det här. För tanken i, alltså, och det finns inte på en sätt en tanke, det här är ett faktum. Det finns helt historiska orsaker till varför det är så här och helt lagliga orsaker till varför det är så här. Men det tänker inte jag berätta mer om. Det får du ta reda på själv om Edinburgh om du vill. Varm rekommendation på att åka dit. Men poängen här är: hur lockar du in barnens hjärna till den här typen av tänk, helt enkelt. Så nu ska vi titta lite på vad du kan göra i det där tillfället. Vi ska titta lite på möblering, ljussättning, ljudmiljö, dramatisering, välkomnandet och också avslutandet, din persona, rekvisita och en pedagogisk planering av det som sker under den här sagostunden. Hur du upprätthåller intresse, och att bara läsa är faktiskt inte det enda. Och vad är den bakomliggande motivationen med det här besöket? Vad är liksom the upsell, som man ska inom marknadsföring säga? Hur man gör tydliga avslut och början. Och hur pauser och överraskningar, som inte behöver vara saker, kan leda till att det här blir ett extra spännande tillfälle för just barn och unga. Men vi kastar oss in i det. När du planerar det här tillfället så behöver du kanske fundera, vad är den här tanken bakom? Är det att vi vill att barn ska
våga botanisera i hyllorna? Är det att vi vill att barn ska låna böcker? Är det egentligen det att vi vill att föräldrarna ska våga låna, våga komma till biblioteket tillsammans med barnet? Eller vad är det egentligen som är vår mission här? Och när du planerar det här tillfället, då behöver du ta det här i beaktande. Och om vi börjar då med att du ska välkomna dem in. Ett trick som jag som lärare använder ofta så är att vara väl förberedd. Så väl förberedd så att i det skede en halvtimme innan studerande och elever kommer in i mitt klassrum så finns jag redan där. Och jag gör inte på ett sätt sådana saker som har med förberedande att göra längre. Ibland kan jag göra lite så här andra saker. Gå omkring och blåsa såpbubblor är någonting jag till exempel gör. Skäl det gärna. Men någonting som du kan tänka på här så är att du vill vara närvarande när de kommer. Och då är tricket att inte sitta bakom disken. För när du välkomnar dem från bakom disken, i det skede så kommer både barn och vuxna att tolka att de bara ska gå förbi dig. Att din uppgift är bara att lotsa dem vidare egentligen. Så stig du ut bakom disken, det är tumregel nummer 1 i det här fallet. Och kanske ge dem en uppgift redan innanför dörren. Finns det en skattjakt? Kan de leta efter någonting? Är det någonting specifikt du vill att de ska prata med varandra om? Kom ihåg att i de här situationerna när du alltid har en grupp så är din uppgift som pedagog där inte bara att skapa en positiv relation mellan dig och den enskilda deltagaren utan faktiskt mellan deltagarna. Och det är en mycket viktig del av ditt ansvar. För många gånger kan man fastna på det där stadiet att man bara tar ansvar för den här situationen här och nu. Och mellan dig och mig. Men så själv har jag som förälder till en 5-åring har jag varit inne på sagostunder på vårt lokala bibliotek. Där jag skulle jättegärna ha behövt presentera mig för andra föräldrar. Och att de skulle presentera sig för mig. Men det fanns inget läge för att göra det. Och det var ingen som inbjöd till det heller. Vilket gjorde att det handlar bara om barnen. Och då missar man nog någonting. För det är föräldern som tar barnet när det inte sker inom dagis eller skolverksamhet. Så är det ju alltså föräldern som tar det här barnet till biblioteket. Eller inte. Så egentligen är det föräldrarna som vi ska lite sikta in er på. Så har föräldrarna, kanske uppgiften är att man ska gå omkring och skaka hand och säga hej. Nu får vi tänka lite postpandemi också. Det är kanske inte det bekvämaste. Men att man går runt och presenterar sig för varandra. Eller att början av tillfälle helt enkelt handlar om att man svänger sig runt och säger sitt namn till de som sitter runt omkring en. Snarare än att man berättar till dig som pedagog vad deras namn är. För det är viktigare faktiskt att de får lära sig varandras namn. För biblioteks- och sagostunderna kan vara en av de få tillfällen som barn med lite olika åldrar träffas på ett mer naturligt sätt också.